kommer en video på Despacito. Och det är bladet som har, det står Despacito intro. Det är det bladet som har 000. Jag har ändrat en sak i det pappret redan nu, men jag kan säga det också nästa vecka. I takt 4, 5, 6, 7, där det står ett D-akkord, så står det i era papper 0, 0, 4, 2, 0, 4, tror jag att jag skrev. 0, 2, 0, 4, 2, 4 står det där. Men jag har ändrat så vi ska göra lite lättare. Så det blir 0 på fjärde sträng, sen 2 på tredje sträng, 0 på fjärde sträng, 2 på fjärde sträng. Det blir lättare så. 0. Men jag kommer gå igenom det på lektionen också. Så det börjar med det här introt. 0, 0, 0, 0, 0. Kämpa då för att komma hända upp hit. 7 blir ju här då, för vi har kapo. Det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och sen kommer en basgång som vi ska försöka göra. Då tar vi e-mollackordet. Men istället för att spela på alla strängar så spelar vi på sjätte, femte, fjärde, femte. Sen tar vi C-akkordet. Men då spelar vi bara på femte, fjärde, tredje, fjärde. Sen tar vi G-akkordet och då blir det sjätte, femte, fjärde, femte. Sen tar vi D-akkordet och då blir det fjärde, tredje, fjärde, tredje. Och det här det står annorlunda i era papper. Men här står det 0, 2, 0, 2 ska vi göra. Sen samma sak igen. E-moll, sjätte, sjätte, femte, fjärde, femte, femte, jag säger strängarna alltså. Femte, fjärde, tredje, fjärde, sjätte, femte, fjärde, fjärde strängen, tredje strängen. Och vi tar ackorden som står. Bra, nu har ni gjort de tre raderna. Och sen kommer, då börjar sången sen. Och då kan man spela på olika sätt. Jag tänker att ni ska få försöka att spela den här basgången som vi gjorde innan. Men också lägga till efter varje basgång och göra dra på de tre ljusaste strängarna. Det får bli en liten utmaning. Känner man att det är för mycket så kan ni bara spela de tre ljusaste. Då gör man så här. Då spelar ni ackorden på det här sättet. Ni tar bara ackorden E-moll. Så jag tar greppet E-moll, men jag är tyst först. Tyst, dra, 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 tyst. Men om man vill prova då att göra både dra och basgången samtidigt så blir det så här. Då spelar man 0, dra, 2, dra, 2, dra, 2, dra. Nu sa jag banden. Ja, vi tar det igen. Jag ser strängarna. Sjätte strängen, femte strängen, fjärde strängen, femte strängen, femte strängen, fjärde, tredje, fjärde, mörkaste, femte, fjärde, femte, fjärde, tredje, fjärde, tredje, en gång till, mörkaste, femte, fjärde, femte, femte, fjärde, tredje, femte, fjärde, mörkaste, femte, fjärde, femte, fjärde, tredje, fjärde, tredje. Och det går på jättelänge, det är en ganska lång låt. Så det här som vi spelar nu på slutet, det kommer vi göra om och om igen.
Och sen när vi har gjort det många gånger, då slutar allting med ett E-moll. Så jag spelar igenom hela pappret nu. Som det står, inte alla turer. Inte, på slutet så kommer jag inte spela så många gånger som det egentligen ska vara. Men, så det blir någonting sånt här. Tyst, dra, tyst, dra, tyst, dra, tyst, dra, tyst, dra.